Ja, men det kan jag fundera på. Fundera på. Nej, för det kan ju vara så att någon när hon säger någonting ska det vara så här att det är en annan röst. Ja. Vi ser upp den sen då. Ja, nästa fredag, vad händer då? Då blir det ett sångspel i Lundby nya kyrka med våra fina barnkörer Kör på gång och Kör på fötter och ensemblen Kaja som en trio. Vi kallar det här sångspelet för En stund på jorden. Och då tänker jag lite grann på den här händelsen ute i Hovås där några föräldrar kände sig oroliga för att man skulle bygga ett hospice i närheten av deras hus och att barnen då skulle behöva gå förbi och tänka på döden. Ibland så tror vi att vi ska skydda våra barn från det som är jobbigt och det som gör ont istället för att försöka rusta dem för livet så att de kan hantera liksom förlust och sorg och sådär. Och därför kommer vi att utgå från den här boken som heter Ska det vara så här? Och som handlar om en liten flicka som är ledsen och som har förlorat sin vän, fågeln Elvis. Alla känner någon som är död. Eller kommer att känna någon som ska dö. Så det är för alla. Ska man vara helt krass kan man säga att alla kommer att dö också. Så är det dessutom. Ja. Ja. Men det är ett bra tillfälle att göra det här tillsammans. Det är verkligen för alla småsamma.